deras trummis som håller på med sitt här, så tänkte jag säga att ja, det var kul att vi får vara med här igen då. Det är andra gången vi är med, så jag tänker att det är väl lika bra att vi kör lite hårdare än sist, tänker jag. Nu kanske ni tänker också, varför står han här igen? Han var ju med i första bandet. Ja, men det är så att han har just börjat med oss. Vi har även en till som kommer strax då, som ska spela med oss också, som också nyligen har börjat med oss. Så vi har två helt nya medlemmar då. Va? Ja, kan man väl säga. Så de har inte spelat många repningar med oss, men det är ganska mot att de hänger på ändå. Så jag tycker, ska vi ge en applåd till den där och den andra då? I och med att det var som panik, så har vi bara en cover idag, och så har vi två egna då. Och den första är ju Ride the Lightning med Metallica då. Så presenterar vi de andra eftersom, tänker jag. Då kör vi den. Thank you.
Nu ska vi presentera den andra. Filip, du får komma. Hej! Här är vår nya sångare. Han är typ rej på min den nästan. Men ja, han är här också. Så nu ska vi köra våra egna. Hej. Ja, nästa låt heter I Need You. No!
Jo, hela tiden.